Det är fredag den 11 december, klockan är 11:50 och den här dagen har gått i ett. Som sagt, jag satt upp och redigerade min vlogg som jag la upp innan den här vloggen till klockan kanske 11:30 igår kväll tror jag. Så att det blev en väldigt lång arbetsdag och jag tänkte att jag skulle fortsätta vloggen idag. Nu har jag precis gått ut och satt med bilen, det blev en liten senare lunch än planerat idag. Så att vi har precis käkat lunch, min bror från Norge ringde och pratade lite, det var så länge sedan vi pratade på telefon känns det som. Så vi koordinerade lite julklappar till min brorsdotter, alltså i och med att vi inte kan ses under de här rådande omständigheterna. Vanligtvis hade det varit i år, hade året varit där de hade kommit på julafton till min familj och sen har min andra bror som bor i Sverige och hans familj, alltså att de har varannan julafton på respektive ställe. Och i år var året de skulle ha kommit hit, men såklart under de rådande omständigheterna så kan vi inte ses. Och det känns så jävla tråkigt. Jag tror inte jag har träffat min bror och hans dotter på, vad är det nu? Över ett år? Alltså det känns för jävligt. Typ 1,5 år sedan till och med kanske. Vi har pratat lite på FaceTime, hon fyllde år i oktober. Jag ringde och gratulerade. Hon var inte på sitt bästa humör dock då, för då hade precis gästerna gått. Och hon är en sån här person som, när det är liksom firande, då ska ni helst vara kvar dygnet runt i flera dagar. Så att hon var lite smågrinig, men det lättade upp efter ett tag och ja, men så kul att prata med henne. Det är så sjukt, hon pratar norska. Det är så jävla gulligt. Så nu tänkte jag att jag skulle sätta mig här i bilen och svara på en fråga. Eller jag gick inte ut i bilen för att svara på frågan, men jag ska åka iväg och hämta lite paket. För det skulle jag gjort igår, men det hanns inte med. Så jag ska göra det nu. Och en av frågorna har nämligen med julen att göra. Att hur, vad var frågan? Hur ska du fira jul i år? Och julen blir ju verkligen märklig i år, baserat på hur världen ser ut. Men det är nämligen så att idag så ska jag och David åka till Småland. Vi ska åka till min familj nu. Och sen så ska vi lite så här karantänsätta oss med min familj inför julen. För att säkerställa att ja, men vi har karantänsatt oss den här veckan. Och vi mår bra, så att vi ska åka till min familj. Och sen så ska vi en sväng till Davids familj. Men på alla sammankomster som vi ska ha så ska vi såklart vara färre än 8. Så på julafton ska vi fira med min familj. Förutsatt att alla är friska så ska vi fira ihop. Och vi ska vara hemma hos min mamma och pappa, där vi kan vara ute i trädgården. Och vi kan också sitta i vårt uterum. Man kan öppna dörrarna så att det blir lite så här korsdrag, så man byter luften. Men alltså, att åka hem och träffa mina syskonbarn och veta att man typ inte får vara all up their face och bara krama dem och pussa på dem för att jag saknar dem så mycket, gör typ ont i hela mig. Alltså jag mår skit. Och jag får åka hem. Och såklart nu får jag inte träffa min, alltså en av mina bästa vänner Fanny, som har blivit mamma. Jag har längtat efter det här barnet så jävla mycket. Henne får vi inte träffa. Alltså, ja, det är så märkligt tillvaro. Så att vi ska karantänsätta oss så mycket vi kan. Vi ska minimera såklart antalet personer vi umgås med och bara umgås med, alltså vad säger man, repetera samma personer. Så vi kommer väl nöta ut varandra under den här julledigheten. Det känns bara så sjukt att man inte ska få fira som man brukar fira. Och jag vet att det är ett lyxproblem i förhållande till många andras livssituation just nu, där man inte kan träffa någon, eller där man inte får träffa någon, eller där man inte har någon. Alltså jag vet att det finns så många scenarier. Och vi gör vad vi kan, och såklart då rättar vi oss efter de restriktioner och regler som finns, och som sagt minimerar antalet personer vi umgås med nu innan, under och strax efter. Så att, eller strax efter, efter såklart. Så att, så ser verkligheten ut. Så vi ska packa oss hemåt idag och åka till Småland är planen. Men först nu så ska jag åka och hämta lite paket, för att annars hinner de returneras innan vi kommer hem, och det vill vi ju absolut inte ska hända. För det är lite inredning, eller lite inredning, det är inredning till vår nya lägenhet. Så att vi har en plan för julen, det har vi. Men det blir som sagt inte som vanligt eller som det brukar eller så. Mest typ, vad ska man säga, ångest, kan man säga det? Ja, alltså det är en ångest typ av känsla är för min farmor och farfar. Min farfar är 92 och min farmor är typ 86. Vilket innebär att de är ju absolut i riskgrupp, så att de, vanligtvis brukar vi fira med dem på julen. Alltså varenda jul. Jag vet inte hur många jular har julen sett ut så vi firar med dem. Och det känns så ångestladdat för deras skull att, ja men ni vet när personer börjar bli gamla i ens närhet, så här, man vet aldrig, och det vet man ju inte heller med unga, alltså man vet inte med någon hur länge man har någon i sin närvaro, eller när de är friska och krya och alltså så. Jag vet inte varför jag alltid måste göra en sån disclaimer, men jag vet att det är så, finns så många grejer man kan säga som folk blir irriterade på och blir så här: du är egoistisk, eller du tänker bara på dig själv, och du vill ha... Nej, det är inte det jag menar. Och jag har mer typ ångestkänslor kring att farmor och farfar blir själva på julafton. Jag avskyr känslan av att äldre eller liksom någon överhuvudtaget ska vara själv på julafton. Alltså jag kan inte riktigt förlika mig med den tanken, att det finns så många människor som sitter ensamma. Och i år blir min farmor och farfar en av dem som blir ensamma. De har visserligen varandra och så, men jag menar bara att det här är de tillfällena där vi
För oss är verkligen julen handlar om att så här, äta god mat, bara mysa, sitta och prata, se på tv. Alltså vi bara har en dag där allting bara får vara. Alltså där vi bara så här myser. Och sen jättemånga år tillbaka så köper inte vi julklappar till varandra, alltså mellan oss vuxna, utan vi köper bara till mina syskonbarn. Alltså de små, eller de små, de är inte så små längre, men de små, de yngsta i familjen får paket och vi andra liksom gör inte det. Så att jag och David ska byta paket, för det är ju vår första jul tillsammans. Och sen så har jag bara så här en överraskningspresent till pappa och mamma från mig och David också. Så ja, det blir lite så, men inte det här du vet att det är oändligt med paketer i massor, utan vi investerar hellre tiden i varandra än att byta pengar typ. Alltså det är lite så vi ser på sakerna. Det känns lite som att man bara byter pengar ibland. Alltså att, eller ibland när man kommer upp i den här åldern. Det känns som att jag köper något och ska du köpa något och ska det vara samma värde. Och så slutar det bara med att det enda man gör är att byta pengar. Och vad vi egentligen ville bara spendera tid med varandra. Jag tänkte skulle visa upp lite fina paket jag har fått hem. Det är ju som rena julafton i förtid här hemma just nu. Jag har fått först och främst från Vass Productions och Remington har jag fått så här: hej bästa Jakob, här får du en rakapparat från Remington. Hoppas du gillar den. Kramar från Remington, Sverige. Så är det en sån här med sådana rörbart huvud. Jag har faktiskt aldrig rakat mig med en sån här trehuvad rakmaskin. Spännande. Tack snälla. Och sen måste jag även visa upp att jag har fått ännu fler produkter från Audacity. Några av er kommer säkert ihåg de här små serumflaskorna jag pratade om. Nu har jag fått en facial serum concentrate som ser ut så här. Och sen har jag fått en jättesöt liten lapp från Janina som distribuerar de här produkterna i Sverige. Och sen har jag fått en Green Tea Lemongrass Face Serum Concentrate. Och sen den här Passion Fruit Serum som jag har gjort slut, som jag visade i en av mina vloggar också. Den här är så grym, så dryg. Alltså du ska bara ha pyttelite. Och det ser ut som att du ska ösa på, för det är en sån liten pipett. Så att när du droppar på det så tänker man såhär, gud jag måste ta mer så att det liksom typ ska rinna. Nej. Det räcker på riktigt med 3 droppar. För att den, alltså när du börjar jobba med den så bara, och the glow you get. Yes please. Och sen har jag fått en Black Mint Cleanser. Sen en Hydra Repair Treatment Mist. Så peppad på den här. Så tack snälla. Jag länkar ju såklart allting i infoboxen redan. Det jag hittar ifall det är så att du också blir ifall du också blir inspirerad och vill ha lite ny nu. Men alltså hur går det med pratet just nu? Lite ny ansiktsprodukter som är sjukt grymma. Och sen igår knackade det på dörren för inga mindre än Rituals. Älskade Rituals. Och då har jag fått en av deras sån här jättefina julboxar. Så drömmigt. Och i här låg det ett jättefint litet julkort med texten: god jul Jakob, här kommer en gåva med din favorit lagom till jul så att du kan unna dig lite spa-lyxkramar från Jessica på Rituals. Så fint, alltså jag älskar ju den här serien som heter Rituals of Happy Buddha, den orangea serien. Alltså jag älskar. Så i den här så är det doftpinnar, det är en skrubb. Nej men alltså det är så mycket. Det är en body cream, shower foam, fragrance sticks och body scrub. Nej men alltså nu lever vi väl sparligt. Men alltså hur lyxig låda? Eller förpackning, kartong? Vad säger man? Låda, kartong, förpackning, whatever. Ni fattar vad jag menar. Jag lägger också en länk till den här i infoboxen nedan. Tack snälla. Nu är det dags för mig att wrap up och börja packa ut i bilen. Jag har liksom packat med mig halva livet känns det som. För i och med att vi åker hem så ska vi ju också, David packar också med sig sitt nya Kura tyngdtäcke på 13,5 kilo. Så att han bara, jag sover som en jävla gud. Jag har inte testat att sova med tyngd. Ja, men vad sa jag då? 13,5. Förlåt. Jag överdriver med ett halvt kilo. Så att han ska ta med sig det, bestämmer han sig. Och vi har julklappar. Och sen så ska vi ju även ta med oss vår packning såklart. Tanken är ju också att vi ska fira min födelsedag när vi är hemma. Jag fyller ju som sagt 30 år på nyårsafton. Så att nu när vi är hemma så slår vi ihop allting och gör ett litet jul/30-årsfirande. Plus att min bror fyller 40 nu innan mig. Så att 40, 30 och sen fyller Davids mormor faktiskt 70 i början på nästa år. Så att det blir 140-årsfirande. Jag ska packa med mig lite jobbgrejer och packa ner jobbdatorn och sen så ska vi dra mot Småland. Är klockan så mycket som backar en bild? Nej, jag fick inte mer, jag skit. Jag började precis vlogga och mamma glider in och bara, klockan är 6:10 och vi har precis kommit fram till Västervik och det är dags att äta mat. Gissa vad det blir för mat. Jo, det blir väl för fan pizza. Så 2 stycken pizzasallad, en extra liten kebabkörs i burk och sen ska mamma och pappa ha sin kebabtallrik, men det bästa till sist va? Min beställning, samma som David ska. Jag och David ska likadan. Och det är den omtalade hammare special. Alltså förlåt. Livet på en pizza.
Alltså det här är så jävla gott, jag är så taggad. Det har gått superbra att köra, men det var så mycket. Dels var det mycket trafik när jag började åka ut ur Stockholm. Men sen blev det så jävla mycket. Det har regnat och blivit mörkt så fort. Hallå pappsen. Tjena. Det har blivit mörkt så fort, så vi, det var väldigt svårt att köra när det var. Eller man får sitta så jävla fokuserat om man är rädd att få vattenplaning. Men det har gått jättebra, David har suttit och pluggat. Och jag har då agerat chaufför. Så nu ska vi sätta oss och käka. Kom precis hit, vi har på riktigt varit här i typ 5 minuter kanske. Det är 12 december, klockan är 13:45. David repeterade precis vad jag brukar säga, så att han tycker att han är lite så där rolig, att han kan driva lite med mig så. Klockan är 13:45 som sagt, och vi har bara tagit det lugnt i morse. Nu ska vi dock åka hem till Fanny och hennes sambo och få träffa deras lilla dotter för första gången. Men inte som jag hade velat träffa dem. Jag hade velat ha 300 presenter. Jag hade velat träffa, snuffa, mysa, gosa, allt det där. Men det är ju lite nya tider nu kan man säga, så att vi ska helt enkelt gå och träffa dem i avseendet att vi ska få titta genom fönsterrutan. Så vi kommer inte träffas så här, vi kommer inte kramas såklart, och vi kommer inte heller få hålla, klappa på, snuffa på, utan vi ska säga hej genom en fönsterruta. Det känns så jävla märkligt, men det är ju, det är så läget är just nu. Det är så man ska typ liksom, vart ska du? Backar ut ur bild. Jag föser honom som en liten litet får. Men vi vallar. Vallar lilla dig. Så nu ska vi åka och träffa dem. Eller om vad man nu träffar. Vi ska få se dem och prata genom ett fönsterruta. Fanny skickar nämligen ett klipp på sin mamma. Hennes familj har ju inte fått träffa deras dotter. Alltså det är ju Fannys första barn. Hennes, alltså så här, det är hennes mamma och pappa blir mormor och morfar för första gången. Och de har inte fått träffats. Så när Fanny skickar en video på att hennes mamma står utanför fönsterrutan och höll på att börja tjuta. Nu är det vår tur att få stå genom en fönsterruta och titta. Jag tänkte att när vi ändå är på väg, så tänkte jag att jag skulle besvara dagens fråga. David säger hej. Hej. Jag vill du en tre i dagens lilla video. Kul. Så här är han, karl. Han existerar i verkligheten. Jag fick ju en fråga om, jag besvarade igår om julen, och sen så nu fick jag en fråga om hur det blir med min födelsedag. Jag fyller ju 30 år den 31 december på självaste nyårsafton. Blir den här härn 30 år gammal. Fy fan så lastgammal. Men det känns helt sjukt. Jag kan typ själv inte fatta att jag liksom lämnar nu the 20s och går in i the 30s. Känns helt stört. Och jag fick en fråga om hur jag ska fira nu i och med den rådande situationen i världen. Och helt ärligt så vet jag faktiskt inte. För jag hade egentligen planerat med en restaurang som, där jag hade varit med och tagit fram vilka, vad vi skulle käka för meny. Vi var ett gäng som skulle äta middag. Och sen skulle jag bjuda in till mer ett öppet hus. Alltså där det skulle bli mer av en fest. Och detta planerades ju innan världen såg ut som den gör just nu. Så den här restaurangen valde, eller erbjöd sig att hålla öppet för mig. De brukar vanligtvis inte öppet på själva nyårsafton, och ägaren själv skulle vara där. Och ja, men vi hade liksom skräddarsytt allting till min fest och skulle göra ett rejält stort 30-årsfirande. Lite så här drömmen man haft när man vet att när det börjar närma sig 30, att man ska ha ett stort firande. Men det blir som sagt inte av, så vi har fått blåsa av det och skjuta fram det till att vi kan fira ett större gäng någon gång i framtiden när världen tillåter. Så då är den här härn här tillsammans med ett utvalt gäng, så har de gått ihop och så planerar de ihop, och sen nu händer det någonting. Så att jag vet vilken dag vi ska åka härifrån, och att den dagen ska jag inte boka upp mig, utan det kommer vara en dag. Så jag var så här, kan jag vlogga då, eller borde jag vlogga? Och det ska jag tydligen göra. Så att det kommer att komma. Jo, men alltså det kommer komma någon form av vlogg den dagen. För det var så att den dagen åker vi, då var jag så här, då vill jag ju, jag vill ju dokumentera min 30-årsdag. Och då fick jag besked på att det kan vara läge att göra det den dagen. Så att vi börjar väl eventuellt fira min 30-årsdag redan. Vi ska åka härifrån den 27. Och då händer någonting jag inte vet i dagsläget vad som händer, men någonting händer. Och sen så fyller jag i år den 31, så att jag kommer väl, vi får se om det blir en vlogg som slås ihop och blir en lite längre vlogg då, som är en 30-årsvlogg. Men som sagt, vi kommer förhålla oss till de restriktioner som är, att vi kommer vara max 8 personer. Men jag vet faktiskt inte hur den ska firas, så det blir spännande. Jag är inte riktigt van, kan man säga, att fira min födelsedag, för att det är ju en stor dag för alla. Nyårsafton är ju stort för alla, baserat på att alla firar typ nyårsafton på ett eller annat sätt oftast. Och det brukar bli lite, men gud, det är din födelsedag också, lite så. Och i år är väl liksom året där man kanske, visst, det är grattis. Det blir också, fan, det är ju din 30-årsdag i år på nyårsafton. Så det känns väldigt spännande. Och jag är ju absolut inte van att bli uppvaktad. Eller David har, jag vet inte hur många dagar det var, så här kryptiska grejer i ansiktet, bara, du får inte kolla på telefonen. Jag bara, jag kollar väl inte på din telefon. Så bara, för jag skriver i en chatt här nu som är hemlig, där vi kanske planerar någon som fyller 30-årsdag, bla bla bla, presenter och hit och dit och, ja. Så att allt för att reta gallfeber på mig såklart. Så att jag vet faktiskt inte hur min dag ska firas, men jag vet att det blir någon form av firande baserat på att vi, om vi fortfarande är friska och krya. Men vi får se. Vi får väl se.
Så här håller du på varje dag nu. Har varit i kanske de senaste två, tre veckorna. Ja. Väldigt kryptiska sådana. Vi får väl se. Alltså kan vi prata om det här lilla. Alltså fy fan vad hon är gullig. Jag vill ha henne. Alltså lilla hon. Det här är inte okej. Det här är ner. Tummen ner. Och så plötsligt blev klockan 22.58 och jag har inte vloggat något mer efter att vi hade varit hemma hos Fanny. Vi var ju hemma hos henne men inte inne som jag visade er. Och det kändes bara så konstigt att åka och träffa en av sina bästa vänner som precis har blivit mamma och inte få mysa med det här lilla barnet. Och bara så här, hålla i henne, träffa dem, sitta och höra om allt, sitta ner tillsammans och prata om det. Men jag är bara så enormt tacksam att vi kunde åka dit och göra det på något sätt. Och det blev att vi stod på riktigt och pratade, precis så som jag visade Erik genom fönsterrutan. Och liksom så här brände i ögonen, eller vad säger man så här, brände bakom ögonlockarna av att jag ville typ gråta. För att det känns så, det är en sån konstig värld att leva i, att man ska stå så. Alltså att man är så van att hålla i dem, sitta tillsammans. Hela det där magiska ögonblicket som, det kommer liksom inte tillbaka igen och jag vill bara vara i det just nu. Hon kommer ju aldrig bli så här liten igen. Och det är nu man bara vill så här. Jag var där när du föddes. Eller på så här, det var jag ju inte. Men alltså, ni förstår vad jag menar. Jag var där när du var så liten och späd. Så är det inte klokt. Jag tycker att det är, usch, jag blir ledsen när jag pratar om det typ. Så det var supermysigt i alla fall att få träffa dem. Och resten av kvällen har vi tittat på The Crown. Vi har tittat på Så mycket bättre. Och alltså, Loreens version av Helene Sjöholms Du är min man kommer att spelas på repeat. Vi har en så ljudlös trappa här hemma så att nu kommer David ner och ska byta vatten i glasen. Ja. Så gött. Han har tärn. Jag tror när du har satt och pratat. Ja, med mig själv. Ja. Djupa tankar på kvällstid. Det är vad vi har gjort idag så jag tänkte att jag skulle avrunda den här vloggen. Vi ska gå och lägga oss nu. Och i vanlig ordning lär vi ligga och titta på TikTok. Det är ju Davids favoritsyssla på kvällstid. Så ser våra kvällar ut. David går igenom och visar dagens TikToks. Som ett litet eget litet inslag. Det var allting för den här vloggen. Tack så jättemycket för att titta på den här videon. Glöm inte att ge den en tumme upp. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Glöm inte att trycka på den här lilla ringklockan så att du får en notis när jag laddar upp en ny video. Och tills vi ses nästa gång, kom ihåg att du är fantastisk precis så som du är. Take care. Bye.